Välkomna, välkomna till Paddelcenter här i... Det heter Paddelcenter, va? Mars igen. Några att räkna med, det tror jag. Coach Robban Olsson har vi spelat sen Paddel kom till Sverige där 2007. Upp och ner också, men det är lite AP det hela. Ja, Simon också ett pannband där, men det var syns knappt för luggen. Ser ut som att han eat, sleep, paddel, men... Jag vet inte, han spelar väl inte riktigt lika bra som outfiten. Men, ja, exakt. Han har biceps på biceps, den här killen. Dick och Östman ganska enkelt skulle jag tro. Då kanske lite på hur många bollar måste slå på Östman när han smäller det. Och där över. Strandberg som går ner och kör knädopp. Vidde där borta. Mycket energi. Strandberg blir tillsammans med Hank the Tank. Han har touchfeeding. Och han har bra rutin. Där kunde jag sluta en katastrof. Ja, det var ingen bra surf, kan jag tycka. Han snackar mycket, Dicken och sådär. Och så, ja, lägger upp den fint. Bra läge för Musse nu. Han lägger ut den, Musse. Rädda här som sitter och jag vet inte vad de har emellan sig, en dumle, lite dumle där och lite... It's going pretty good. I think that Tom is, Wandel is surprising everybody right now. Materialerna sitter och käkar glass. Alexander Holst fyller nyss 15 år, fått en McFlurry i handen. Vi har Daniel Brodin med oss på FaceTime. Får man in den zoomen? Ja. Ja, vi försöker sno Sebastian Strandberg här. Först och främst, tröjan du fick i julklapp, den har du på dig? Nej, den är ingen julklapp. Jag köpte en egen julklapp till mig själv, eller köpte och köpte. Man har ju 13 rätt och då får man en tröja liksom. Vad tror du om din och Hanks chans i turneringen? Nej, vi är lite mellanmjölk tror jag. Hamnar någonstans i Ingemansland, spelar 5 matcher, sen får vi åka hem. Vad tycker du om namnet på turneringen? Jag har missat namnet. Alsing Open. Ja, men det är bra. Det är du värd, gubben. Ja. Nej, det var inte jag som kom på det, utan det var någon som... Det stod här, står högst stort där uppe. Ja, Tom Wandel. Först och främst, hur gick matchen? 16-15 vinst mot Ängan och MG. Ni vann, var det match på sista, eller? Ni vann sista bollen där, eller hur var det? Ja, vi ledde det bra med 13-7, så kommer de kapp och lutar sig framåt och så tar upp till 15 lik och så tar vi sista bollen i alla fall. Vad tur. Ni varit lite tillbakalutade där, eller vad säger du? De tredje matcherna, skålika som möts här, Strandberg, Hank, Musse, Jason. Så kollar vi lite här och här har vi ju, här har vi han. Experten, paddelexperten, Tom Nilsson. Tom! Du är här! Ja, jag är här. Du är här, micken i bakfickan, alltid redo. Nej. Utan den där bakslicket. Exakt. Även Pajas, du berättade hur lagen är indelade. Mm. De är ju då lottade, men på vilket sätt? Ja, vi har använt oss av en sidning då, där en grupp har bestått av bra spelare. Det är de vi har tagit ut, de som är erfarna padelspelare. Sen har vi en grupp med väldigt dåliga spelare, de som är roligast att kolla på egentligen. Så att lagen ska bli jämna, det ska vara en bra och en dålig. Sen har vi delat upp det i två konferenser. Konferenser med 5 och 6 lag i vardera konferens. Ettan och tvåan går vidare till slutspel. Så där ligger spelreglerna. Om poängen är lika efter, hur är det då? Exakt, då har vi gjort så att man går på poängskillnaden. Det är först en 31 i varje match och matchen kan sluta 31-0 eller 16-15. Så vinner man med 16-15 om man plus 1. Så går man vidare så på poängskillnad och målskillnad eller vad man kallar det. Jättebra. Lite svårt att se här vem som är bra och dålig av Daniel Widing och Manelito. Men ja, det är kanske det som är deras styrka, att de just är jämna. Exakt, och det är också det att man brukar spela bollarna väldigt mycket på de som är dåliga. De som är från dåliga gruppen. Här har vi då ett lag med 2 egentligen dåliga spelare. Det kan förvirra motståndarna. Ja,
Men Widing får jobba mycket, ser jag. Ja, det och Manne fick en boll och den slog han ut. Så de kanske liksom spelar lite mer på Widing och sen en boll på Manne. Exakt. Och där är matchen över. Exakt, det är ju så det kan gå. Sen får vi ju se också, vi får ju beräkna in Widings ålder här. Det här är ju tredje matchen och han kanske håller just nu. Match 4, match 5. Det är där jag tror att han kommer tappa lite. Det är en lång dag det här. Exakt. Tom, vi ska gå och kika. Jag vill ha ditt utlåtande här. Vi har inte riktigt sett Holtz och Linus Hultström än. Det ut som att de har matchande sätt igen här. Wow. Manchester United. Det här gör ju att man blir väldigt glad bara att se det här. Bara tanken av att de har pratat ihop sig om att de ska matcha. Det gör mig så jäkla glad. Kepsen bakåt. Ja. Långsliv under. Oj. Själva. Jag hörde faktiskt Linus Hultström säga det innan till Holtz att ha en underställströja under tröjan för att annars blir armen så svettig och då tappar man greppet i racket. Mm. Är det något du har varit med om? Ja, men han är ju så otroligt proffsig Hulta i allt han gör egentligen vad det gäller paddel. Vare sig det kommer till kläder, skor, förberedelser. Han kan allt. Alexinho. Alexinho, stod det? Är det en PM-tröja? Är det ett litet smeknamn för Alexander? Oj, oj, oj. Nu, antingen har han gjort bort sig rejält här nu om fansen får reda på det här. Men Alexinho. Ja, det är väl hans alter ego. Nummer 10, ja. Även så kan man ju också göra. Jag tänkte det att de är så bra med en hand som spelar med en andra. Men du kanske tänker att de har två dåliga händer. Det är som Hultström ibland på isen, han byter till läftare. Ja, han är en av få som klarar av det. Men Hult har alltid varit ett känt bollgeni. Han klarar av alla sporter egentligen. Det ser vi på den där smashen till exempel. Den bollen var död. Spontan applåd. Tumma upp. Vi åt till frukost i morse. Käkade två mackor måste skinka. Okej, men det bryr vi oss inte heller om. Kan vi prata om din tröja? Ja. Nummer 10, Alexinho. Berätta mer om den. Nej, men det är mitt brassenamn. Så kände det var rätt läge att ta med den här. Så, ja. Skulle du säga att det är ditt alter ego? Eller varför just Alexinho? Nej, jag vet faktiskt inte. Det var en rolig grej. Så det var lite därför. Ja, men gärna ord som Alex förstår. Han har inte gått klart skolan just än. Det. Så att, enkla språket. Han är rolig, Alexander Holtz. Skiter han. Väldigt glad och pratsam och bjuder på sig själv. Han är inte alls stel. Lite stel kanske. Han får träna lite här inför draften. Ja. Number 7. Yes. Vad har du sett? Jag kom ju lite sent här. Men jag har väl hört och jag har tänkt och det jag tänker om sjuans paddelspel är inte bra. Jag tror inte att de har paddel i Kanada eller USA. Han är bosatt i Miami på somrarna. Och jag tror inte de har paddel i Miami. Exakt, han har ju otroligt stora biceps. Och att liksom få iväg det här racketet i en bra båge gör det nog inte lättare med de där stora bicepsarna. Ja, lite kommunikationsproblem mellan Strandberg och Hank the Tank. Nu löser det. Titta på det här Jason Garrison. Där slår han ut den. Titta på det där slaget. Han spelar... Eller vill jag inte. Nej, vi går vidare. Vi går vidare. Här har vi varit inne och snuddat på redan innan stuket. Men om vi spelet då, Tom Nilsson, du som kan, vad säger du? Men de som kan något om padel vet ju att Dick Axelsson är väldigt bra på padel. Samma med Bulan Berglund. Han är väldigt lång och har bra reach. Han når mycket bollar. Sen har vi ju då de två svarta fåren på den här banan. Kalle Östman och Bergfors. Två ganska korta killar. Brunkar, vi ser ju hur de smäller in i glasen. Det kan vara en intressant match med mycket toppar och dalar. Ja, där ser vi också svagheten på andra sidan av planen. Men jag tänkte säga, om jag hade varit Bergfors och Bulan hade ju spelat väldigt mycket bollar på Kalle. Hade jag varit Dick och Kalle hade jag ställt Kalle i hörnet och låtit Dick springa omkring. Men ja, det är bara jag som tänker så i alla fall. Ja, det ska
sig en väldigt bra boll här, vi ser. Bulan var ner på backen 8 gånger och han fortsätter spela. Ja, nu är det spännande här. Nu small det. Är den igång? Det vi kan lägga märke till. Det är extremt bra spel av Bulan. Han ligger ner nästan hela tiden. Men vad gör Dick? Ja, men det jag undrar mest är ju, vad gör Kalle? Han rörde inte bollen en enda gång den här omgången. Ser jag matchen, Tom? Jag slutar bry mig. Riktigt dålig kvalitet. Ja. Vi har här en förkrossad Linus Hultström. Han var ju... Dag, kanske på lottningen igår var du som nummer 1. Vad hände? Favorittyper eller någonting. Vi kämpar på bra gutter och Vandell gjorde en bra match mot oss och vann, så det var det som avgjorde. Din partner här, Alexander Holst, Alexinho som han också kallas, vad har du att säga om honom? Han spelar bra, han trappade upp ju längre turneringen gick, så det, vi kan inte skylla på någonting mer än att vi spelar mot bättre motstånd idag. Ja. Tom! Olle! Semifinal? Ja, det är så dags nu att det är bara 4 lag kvar i turneringen. Vi kan börja med den här sidan då. Take it away, Olle. Då har vi då Robert Olsson, förstippade spelaren som jag sa. Yes. Sen 2007 har spelat 2 gånger om dagen. Exakt. Med Pettersson möter Patrik Buran Berglund och Niklas Bergfors. Ja, tycker du... Verkligen en spännande match här. Jag vet inte riktigt hur den ska sluta. Vad jag har hört från de som har spelat så är ju Bulan och Berget inte så bra, vad jag har hört. De är inte så samspelade, jag har hört. Exakt, och sen har de ju som sagt en hög topp och en ganska låg dal. Vi behöver inte säga kanske vem som är vem. Men ja, vi får se hur det här går. Okej, andra sidan. Semifinal 2. Vilka har vi där? Här har vi ju då de två vänsterhänta mot Dicken och Osten. Jag skulle säga att det är ganska svårt tippat. Vad känner du så här spontant? Jag tror stenhårt på Vandell och Guter. Ja. Dicken är extremt duktig, men Kalle är Kalle. Kalle. Han är för dålig helt enkelt. Han ska säga att han har bara spelat paddel, tror jag, en gång tidigare. Dålig första serv av Jesper Pettersson. Vi får se hur den andra är. Helt okej andra serv. Tvåhandsbacket. Ska vi se hur spelet fortsätter. Väldigt bra skarvad boll här. Oj, oj, oj. Bra läst av Bulan Berglund. Nu är det lite volleybollar här fram och tillbaka. Bulan ramlar nästan. Ser du där att han låtsas vara lite skadad, Bulan, men det är bara spel för galleriet. Exakt. Där slår han bort den. Ja. Men han ser ut som att han skyller lite på sitt halkande där när han drar till höften, men ja. Det är hans ålder också. Exakt. Oj, en slide av Bulan Berglund. Det där ser vi inte ofta. Där har han fått träffa oss nästan. Kan vi filma in här... Nu är det lite så att han tycker synd om sig själv igen. Kan det vara så att de ligger i underläge och kan han nu försöka liksom spela bort det här? Skämta bort det här, exakt. Låtsas och skada. Ja. Klassiskt när man ligger under och sen mål på flora. Ska jag då tillägga att vi har ingen aning om vad det står? Exakt, men nu ser vi här att aggressionen har tagit det bästa av Bulan. Han håller sig inte till sitt spel. Här har vi då Axelsson Östman. Gutermandel. Vad står det? Ja, det är det vi inte vet. Vi är lyckligt ovetande. Ja, det enda vi kan kommentera är ju spelet. Kom en bra serv här från Guter. Kalle är framme på nät och försöker göra sin grej. Gör det väldigt bra. Väldigt många volleybollar här nu från Kalle. Det är nästan strandtennis vi ser. Ja. Från Kalle som är sidan. Jag vet inte om de har väldigt mycket strand i Borlänge, men jag tror inte det. Nej. Jag har ju åkt förbi där någon gång. Såg ingen strand. Nej, inte jag heller. 12-10.
Vi vet inte till vem dock. 12-10 Axelsson Östman. Nu är det jämnt här. Östman servar. Den sitter bra i glaset. Gutes spelar tillbaka den enkelt. Man ser Gutes handledare här, det är ju en extremt bra slag. Det är lite disktrasa på dem. Ja, ja. Man vet ju vem som städar hemma i det hushållet i alla fall. Det ser vi. Kolla på den där placeringen. Oj. Bolla Kalle Östman. Kalle imponerar. Kalle är bra. Vi kanske har fått fel om han hela tiden här. Ja, jag tror inte ens själv när jag säger det, men Kalle är bra. Han är en bra paddelspelare. Är det så att han är en naturbegåvning, har han lärt sig efter de här 5 matcherna? Vad är det som händer egentligen? Han spelar sitt spel. Han spelar enkelt, han spelar rätt, han spelar bra. Det kan ju också vara så att han har en väldigt bra mentor i Dick Axelsson. Dick är ju känd för att vara väldigt bra i paddel och kan det vara så att han har lärt Kalle väldigt mycket på väldigt kort tid? Tveksamt. Ja, Kalle, vi ska vara ärliga, jag och Olof, säga att vi trodde inte så mycket om dig i början av den här turneringen. Hur har det gått för dig? Nej, men vi är i finalen nu, så det är så bra. Dick har spelat bra. Jag försöker springa runt och gömma mig mest. Vi har en liten fråga. Har ni mycket stränder i Borlänge? Ja, det är en hel där. Det är efter kusten där, så jag spelar mycket där stränder. Då var det som vi trodde. Du använde en del volleyslag som är strandtennis. Berätta mer. Nej, men som sagt, där efter kusten i Borlänge så kör vi mycket strandtennis. Ja, vi står här då med andra finalparet, eller Jesper Pettersson med Robban Olsson. Är ni final? Ja, det känns bra. Spelat stabilt så här långt. Robban är riktigt duktig här. Jag försöker hålla mig ner på defensiven, det är lite safe där, så får han stå för poängen där. Så det här känns bra. Skulle du säga att det är ett lagstyrka där? Ja, tålamod. Vi har inte så mycket misstag där ute, låter motståndaren göra det. Så förhoppningsvis kanske man avgör med en service idag. Hur går tankarna inför finalen nu då? Ja, det är ganska lugnt. Det ska bli kul att spela final. Alltid kul att göra det. Så, ja, tack positivt. Så mycket. Tack. Ja, finaldags Tom. Yes. Det vi kan säga är att det är 2 favoriter som är i finalen. Det är ju Dicken mot Robban i stort sett. De andra två, ja, 2 korta killar som lever väldigt mycket på sina partners. Om jag får vända på det här. Mm. Är inte de som blir det viktiga i finalen? Det är ju lite det vi har pratat om här utanför sändningen. Vem är det som liksom har gjort det bäst efter sina förutsättningar? Vi har ju Kalle, som tydligen har spelat väldigt mycket strandtennis här med i Borlänge. Ja. Sen har vi ju Jeppe. Vad vet vi om han? Jesper är en duktig idrott i allmänhet. Absolut. Men jag känner lite att laget gör det bättre än den svagaste länken. Exakt. Så jag tror att den här matchen handlar ju väldigt mycket om vem har den minst svaga spelaren i laget. Vem ska inte vara sämst? Exakt. Nu börjar det. Om man kollar igenom glaset och bort på åskådarsidan kan man... Är det inte Jimmy Ölvestad där borta? Jo, men det är det. Maskerad. Och massa hår i ansiktet. Är det skägg? Det är skägg. Jag vet inte riktigt vad det är. Men vi vet ju att han har ju sökt in till Game of Thrones väldigt många gånger men inte fått en roll. Är det så att han har försökt anamma liksom någon slags roll i det mer? För att få en roll. Nu är den serien slut. Är det Vikings han har sökt in till nu? Vikings, jag har hört sedan en tid, är ett alternativ för Jimmy. Han har ju odlat det där skägget rätt länge nu. Ja. Och, det är snyggt, men är det så fräscht? Det är ju det. Han är väldigt mycket på gym också. Det är väldigt mycket svett i det här. För hans egen hygiens skull så hoppas jag att han balsamerar i det här skägget. Och då är poängen Robban Olsson, Jesper Pettersson. Bra längd nu, Jesper. Dick är svårt igen. Skons fel. Det brukar ju vara det i padden. Det har ju en tendens till att liksom slida omkring på banan. Då gäller det att ha bra skor. Fun fact, Dicken har ju storlek 41 på vänster och 44 på höger. Ja, han är ju lite sned. Men det vet vi ju. Kan ändå lite vad som helst ut på planen tack vare storleken på fötterna. Bra boll av Jesper. Kalle. Återigen bra boll av Kalle. Okej, boll. Robban. I Robban gör ett enkelt misstag. Det ser man inte ofta.
tror du står 3-3? Ja, det har ju varit lite upp och ner i den här matchen hittills. Lite övertag Robban och Jeppe i början här. Nu har matchen återställt så det är balans i det. Vad spelar du till i finalen? Det är ju samma, återigen. Försten till 16 vinner årets upplaga av paddelturneringen. Lägga väldigt mycket bollar på Jeppe är väl ett sätt för dem att vinna. Lägga den på Robban. Men att Jesper lägger tillbaks på Dick, vad tycker du om det? Det är ju det också som handlar om reverse psychology. Liksom. Att Jeppe förväntas ju lägga tillbaks bollarna på Kalle. Men när han gör det på Dicken, då blir Dicken helt ställd. Inte så. Resulterar i poäng till Robban och Jeppe. Var den inne? Den var inne. Väldigt bra boll. Väldigt bra placerat. Jag tycker att den var ute. 5. Står det. Kan inte bli jämnare. Final 5-5. Det är så otroligt spännande det här. Påminner mig om paddelfinalen i Zimbabwe 1979. Just det, 79 var det ja. Då var det fransoserna mot... vilka var det de mötte nu då? De mötte rumänerna. Just det, rumänerna, ja. Erik och Thomas. Och boll här, mycket strandtennis till Östman. Där går Jesper Pettersson bort sig och Dicken av. Det står 15-11. Är det matchboll? Är det 13-11? 15-11. 15-11. Det är turneringsboll. Dicken Kalle. Fyra bollar de på sig av. Här var första. Robban slår tillbaka. Kalle. Gå långt. Enkelt misstag. Det går fort i fallet. Det är nu nerverna börjar komma. Vad står det nu? 14-12. 15-12. 15-12. Det var lite svårt med matten. Östman. Jeppe. Dick. Jeppe. Kan inte missa. Enkla bollar. Oj, det är nätboll. Nästan en nätboll som har vi den här matchen. Den är ut. Den är ut. 15-13. Gick posten. Vi är på väg tillbaka här. Det är Jesper som servar. Och smattar mot första. Oj, enkelt. 15-14. Jesper manar på publiken där borta. Det är det han gör bäst. Kan han tappat lite fokus där? Ja. Men är det någonting som... Ja, vi ser ju han är skakig här. Och där kom den. Vinnarna av årets turnering, Dick och Kalle. Östman! Kul att se det. Upcoming star. Så att, fortsätt. Ja, jag tror att man är riktigt bra på det. Det funkar bra. Ja, noll. Kompen är tack. Det var två tunga och bra finbilder som levererade när vi skulle. Vad tycker du om Otas första turnering, första matchen? Nej, jag tycker han var helt fantastisk. Hon har sagt att han spelar någon gång bara och visar det här spelet i finalen. Och visar Joe Mercer har kört på. Kalle, hur känns det för dig att få spela med en sån otroligt rutinerad spelare som Dicken är? Nej, det känns stort. Alltså. Det är väl en av Sveriges bästa fallspelare. Det var riktigt stort. Grattis. Grattis. Tack.
Ja, vad skönt.